lovade att det skulle bli sol, men det blir inget. Jo, men det kommer. Det ser ganska bra ut på himlen ändå. Vi har ju fått en gädda i alla fall. Så nu har vi en massa småmört som vi kan ha roligt med. Jag tog med en sån. Aha. Sätt på en sån sen. Aj, aj, aj. Bra! Jävla monster. Vad fan kallt tror du det är för mig då? Stora fiskar.